Hej, Jeroen från Cyklistbloggen här. Jag tänkte snacka lite belysning och lampor idag. Jag har ju kört i alla år nästan med en sån här liten sak. En Cat Eye LED-lampa. Inte särskilt stark, men jag har gått under revisen. Jag syns för det i alla fall. Men nu när det är vinter är det så jäkla nermörkt. Jag beslöt att leta efter något annat. Då fick jag tips om den här. Magic Chime MJ808. En LED-lampa med lite mer kraft i, kan man väl låt säga. Själva lampan, en LED-lampa, ska ge 900 lumen, vilket kanske är lite för bra för att vara sant, men den ska vara en helt annan kaliber än gamla kompis här. Storleken är ju inte någon jätteskillnad faktiskt, den är ganska liten. Men för att kunna ge all den här kraften så behöver den ett batteripack. Och det har du här. Kom med kardborreband så du kan sätta fast det på valfritt rör på cykeln. Koppla i sladden på detta vis. Klick. Så börjar det lysa en grön lampa som visar att den är okej. Okay. Du får också med en förlängningssladd om du skulle vilja kuta med den, ha batteripacket någon annanstans. Någon ficka eller någonting. Få med en pannlampsfäste för lampan om du springer. Och ett järnfäste. Och laddare, såklart. 3,5 timmar ska du klara på full laddning, full effekt. Det kan ju räcka för din pendling i alla fall. Priset för den här, 799 spänn fick jag ge på XXL-butikerna som finns i Bromma och Arninge i Stockholmsområdet. Känslan på den här, aluminium, riktigt gedigen och bra faktiskt. Så det ska bli väldigt spännande att se hur den levererar utomhus i mörker. Vi går och kollar. Ja, jag har flyttat ut och så här ska kolla den här nya Magic Shine-lampan. Jag börjar med min gamla krona katta och lyser den lite grann på vägen här. Och ja, det syns knappt i verkligheten, så på kameran vet jag tusan om det syns någonting alls. Men innan vi testar den här Magic Shine, det man ska mätas mot är ju faktiskt en bil. Så vi provar vilken effekt vi får på min bil. Halvljuset. Och då är det dags för det riktiga elddopet då. Här är Magic Shinen. Ja, det kanske inte är något halvljus, men hyfsat. Reflexerna lyser upp ganska bra där borta på gatskylten, ungefär 100 meter bort. Här är ett lägre läge för att spara lite batteri. Det finns även blink som är nog är alldeles för långsamt för att behaga någon. Det blir spännande att testa det här på riktigt.